Så fattar stark öppning detta. Där står Basse i mörkret, man ser knappt honom. Shit, här är jag. Nu ska vi iväg på turné. Ja! Jag har inte sovit någonting. Okej, Basse. Jag har ändå en stor fet väska så. Jag tänker jag kan så här regissera vloggen lite grann nu. Okej, okay, vad ska jag göra? Lägg in den här låten av Thomas Ledin. Vi är på gång nu, va? Yeah. För nu är vi på gång, va? Jag tror inte att autofunktionen är igång. Alltså. vi filmar den här vloggen i en snöstorm så att det blir lite vitt. När vi är på väg och ska hämta bilen. Vi ska köra upp till Karlstad med. Yeah. Ja, det är det vi tror jag. Formerade. Visst, det inte är 60, va? Men... Ja, vi skulle ju ta din bil. Ja, Felix. Ja. I den här sekvensen så tänkte jag att vi ska ha Rain in Blood of Slayer. Fixar du det, Basse? Ja, jag är fräsch. Så tack till Circle K för att ni inte sponsrar den här videon. Ja. Nej, vi har en annan samarbetspartner. Vi kan inte nämna vem det är. Och den här personens eller företagets enda krav är att vi så här, nämner alla vi inte blivit sponsrade av. Vi har inte hur många företagsnamn vi kommer att säga i den här vloggen. Men vi får inte säga den som har sponsrat oss. Det är enda kravet. Den som lyckas gissa vad vi blivit sponsrade av, de vinner inte ett pris. Ja, vänta, är stycken. Den där borta? Får vi två stycken? Fan vad sjukt. Två stycken? De borde ju ha en sån. Nej. Det här var tråkigt om det är den som står där inne. Men det är inte så att den är... Här! Wow. Okej, bromsen tar jag i alla fall. Det var meningen, okej. Okay. Sen är ju frågan hur ljudsystemet är. Det är ju den viktigaste biten. Hur subwoofern är alltså. Annars kan man inte köra alla skoterlåt om han hade tänkt sig. Ja, det går ju smidigare nu än sist vi körde automaten. Ja, det här gick ju mycket mer. Alltså det går redan bättre. Det går bättre kan jag säga. Okej. Det var inte att googla på. Nej. Klossar man bil. Gjorde vi inte det? Jo, det var kul hur man skulle köra automater. Ja. Och var man skulle tanka in och så. För det stod ju ingenstans. Den är fulltankad nu, va? Ska vi. Fulltankad, ja. Det är min favoritfilm av de här Herbie-filmerna. Till du säger att det var ditt favorittillstånd. Fulltankad. Men om man kan tar... Kan inte ringa till hon, inga vänner? Ja. Nej, fan du har inga vänner ju. Nej, jag och Mac har gjort det samtalet. Ja. Jag var 12. Så det finns någon som heter Inga vänner? Ja, ja. Visste du inte det? Nej. Det var det roligaste vi visste. Ja. Inga vänner och rosa curry. Ja. Macke Ribe sa den klassiska repliken. Nej, är det rosa curry? Har din man hemma? Är det brun curry? Vi får köra igenom här, tror jag. Krokar inte där, eller? Nej, den piper om det är. Det är som modern ju. Bara tuta innan jag krokar. Kör vi 190. Bara tutar innan jag krokar. Det är lugnt. Jag tycker att de bara piper lite väl tidigt. Så jag brukar ju skita i det en stund. Alltså, det är... Ibland bromsar han så här av sig själv. Yeah. Jag går och på lite mer. För att kunna. Men det är inte dags än. Sluta vara så satt. Jag skulle Det som ska bli spännande nu är att se om vi kan få in alla lådor i den här bilen som vi ska ta med oss. Ja. För det är ganska många grejer. Alltså den personen som ställer sin cykel precis i den här gången. Om du tittar på detta, fucking sluta. Någon gång har den stått här, alltså typ så här för hela gången. Typ så här har den stått. Och han bara, okej, okay, tack som fan för det. Alltså det är inte heller så att man tror att det här. Jo. Så stark han är, Felix. Det här är min auditionvideo till Sveriges starkaste man. Yeah. Magnus Samuelsson, ser du det här? Precis. I'm coming for you. Oj, vad duktig du var. Varför ställde du den där? Fan, det var mindre än jag trodde. Jag gör det. Kan man se hur Magnus Samuelsson? Ja, för det handlar om muskler. Tre grejer. Vi pajar bagageutrymmet. Kolla. Perfekt. Men det är precis så den inte går in. Men om vi gör så här, vi tar ut Basses bärning. Ja, lägg den på hållet. Det här är också mitt audition-tip till Mensa. Så om ni tittar, hur jag löste detta, va? Nu ska bara två till lådor in. Vad sa du, Basse? Hjälp till, filma. Tack för din blessing. Oh fuck.
Vad tung var den, sa du Felix? Mycket tung. Nu skulle man ha haft lite dunderhålningar. Jag vet inte om han Magnus Samuelsson brukar gnälla så här mycket. Jag tror han brukar det. Jag ser framför mig att han gnäller varje gång jag lyfter något. Bara, åh! Skulle ha haft lite dunderhålning. Magnus Samuelsson känner faktiskt Bamse. Ja. Bamse är en del av så här strongman community. Ja, precis. Ja, det gjorde vi bra grabbar. Nu ska vi bara få in 10 lådor till. Man har det där städet vi skulle ha med också. Ja, vi började med sån merch-städ. Ja. Det är vår nya sorts medieserie vi ska börja med. Tänker annars att vi smider merch så här, alltså, framför folk liksom, så att de får specialbeställa. Jag vill ha en ring där det står mitt namn inuti. Bara, det fixar vi. Då ska bara ta fram ett städ. Ska vi dra då? Ja, nu drar vi. Skicka denna till närheten först. VM, nu är det hockeyfeber. VM, nu ska vi kämpa och slåss. Vi ska fan vinna vår turné, det är det vi ska satsa på. Ja, jag får känna hockeyfeber. Fuck, det var denguefeber. Skit. Helvete. Och vi är då inte sponsrade av Orient Palace. Nej. Och vi är inte sponsrade av Bishop's Arms. Och inte direkten. Så direkt. Nej, kan man inte säga direkt. Det bästa är det att nu ska ju Basse gå iväg, va? Ja. Alltså, fatta mycket skit vi kan snacka nu. Ja. Jag väntar, nu öppnar han dörrarna. Det var inget Basse, det... Tänkte väl. Ja, precis. Tänkte väl. Ja. Det är lite trångt här, men det... Penna finns. Penna. Tack. Ja, var var vi någonstans nu? Jag bara sen är dum i huvudet. Just var det, där var, ja, var där vi var. Ja. Vad sa du fram emot mest med turnén då, Johan? Ja, förlåt. Alltså, jag kan bara tänka på hockey alltså. Så ja, det var lite svettig och darrig också på sistone. Ja, det är nog hockeyfebern som har slagit in. Ja, det. Sitter där framför tvn, kollar på hockey. Så bara känner de hur temperaturen i kroppen höjs skyhögt. Man måste lägga in dem på icing. Sänka kroppstemperaturen. Man får icing på så här recept. Jag ska ta 30 milligram icing om dagen. Shit alltså, vi behöver inte den här jävla spellistan vi gjort till den här turnén. Kan bara lyssna på detta. Ja, nu är det hockeyfeber. Vad gud. De grabbarna som står där längst fram, de måste med i laget. Eller? Vad gör de nu? Tyvärr är alla de killarna, de är döda nu. De dog av hockeyfeber. Ja, jag ska till Kanada nu, så jag måste vaccinera mig på ett hockeyfeber. Okej. Jävla mycket hockeyfeber skämt, du missat nu alltså. Nu kör vi på Reddit. Nu jävlar. Vi fixar musiken nu. Nu jävlar. Jag är så mot Karlstad. Kom och växla där. Vad fan håller de på? Du måste sätta stopp på detta alltså. Jag kommer att alldeles för få slänga ur så kort genom utan. Få den på bilden. Blocka bilden liksom. Ja. Och fastvägens hjälte måste rädda dem. Ja, springbära. Bärgarbära, det är det. Ja. Vi stannar, kommer hans nummer här. Och bara, ni skulle verkligen behöva vägens hjälte alltså. Jag måste in i den här rondellen och köra dit. Nej, fan. Ja, vi tar Stockholm istället. Yes. Okej, okay, då blir det lite omväg här. Inte riktigt framme. Nej. Ska vi köra här? Ja. Ska du hålla vänster här? Ja. Där. Ja. Så vi har alltså kört fel hela den här tiden som har gått med? Ja, vi är ändå så Karlstad nu. Vi är inte det? Alltså. Ja, okej, okay, ja, det var rätt. Nu ska du snurra runt i en sån här snorgrej. Okej. Okay. Sen är vi fram. Yes. Vi fattar precis. Ska du inte gilla? Jo. Vad fan? Skulle ju... Ja, okej, jaha. Men skulle jag den? Okej. Okay. Jag tror det var en grej. Jag kommer inte på samma igen. Kan vi ta den då? Det skulle vara så lätt. Nej, men jag tänkte att det var en sån snurrig grej. Jag menar från del typ. Jag ska lite inte säga sakerna skämtsamt. Nej. Här är den fan. Okej. Okay. Oh!
Ja, yep, man är rätt stel efter den här bilfärden. Ja. Rökning förbjuden i hissen i en båt. Oh, jävlar vilken... Där känner man att det var en gammal militärkasern där. Mycket hästkraft i den hissen. Det är ju en gammal stridsvagn att bygga liksom till hiss. Det kommer såhär bandvagn. Vad hör du? Det är en massa hjälp. Yes. Äkta lyx. Tänk bara så lägg på så nationalsången på den här bilden så. Sen Johan, när jag vänder kameran nu så kan du stå här och göra så här manöver mot jag ska säga. Jävlar vad patriotiskt, det där blev grymt. Ska vi till arenan? Gud vet jag har sålt ut arenan här i Karlstad va? 10 000 platser. Fatta, skjut och visa Pink och sin fan på arenan. Urpremiär då? Ja, det är det ju. Det här är antagligen den visningen där det kommer gå sämst för att vi är minst rutinerade. Ja, för att liksom markera den här kvällen så måste vi göra det urdåligt va? Ja, ja. Om ni som var där tyckte det sög, det var med vilje. Ja. Det var en ordvits, okej. Okay. Vi har ju dock ett jättestort problem som kanske går att se från den här vinkeln, men jag vill dölja det. Jag har två stora hål i skrevet i mina byxor. Jag filmar rätt ner. Filmar inte rätt ner mot skrevet. Så jag innan visningen så kommer jag behöva gå och köpa ett par nya byxor. Fast det är kul om de som är på visningen ser det här sen och så ser de att vänta, han hade ju de där byxorna på sig. Om jag inte lyckas hitta några byxor så då är det sad as fuck. Ja, meta det blir. Nu ska jag bara köra här bäst jag hoppar. Ja, det är något. Se om den är bra eller? Det är Movie Maker eller något, det är en jävla grej här. Vad i helvete? Alltså vad fan är det här? Hallå! Kul att så många vill komma. Detta är den första visningen som vi kommer ha som ni är först när jag ser detta. Det vi kommer visa är sex stycken nya recensioner av Dino Pictures mästerverk. Det är ungefär en och en halv timme långt, så att det kommer att bli rätt så fett alltså. Felix var så glad. Han var äntligen ledig och slapp titta på dåliga filmer hela dagen. Hej vloggen! Nu är vi klara. Nu har vi... håller vi på att packa ihop. Man är helt jävla färdig. Ja, hej! Nej, ni är här. Ja. Shit. Fy fan. Skulle vara klar vid 10 trodde vi. Hon är 23-22-0. Det är dock inte vår värsta. Nej, det var ju den i Göteborg fängelset. Ja, var den som varit längst. Det gick väldigt bra idag faktiskt skulle jag säga. Mm. Speciellt med tanke på att det var första visningen. Vi har inte bara att tänka på. Får ju hans media. Men det är också så mycket som är svårt att veta innan man kommer hit. Tror ni vi pallar bära allt på en gång nu? Tar du en låda Johan så kan jag ju filma det när du tar den. Visa nu Magnus Samuelsson var skåpet ska stå. Kör nu Johan, kom igen. Strongman 2019. Jävlar, det var, alltså det lyfte det så hårt så det blev ur fokus. Satan alltså. Shit. Jävlar vad Bamse är stolt alltså. Det som var sorgligast att höra nu på meet and greeten var ju den här snubben som inte fick komma dit för sina föräldrar för att vi svor i våra videos. Det stack i hjärtat alltså. Ni anar inte hur artsy de här bilderna blir nu alltså med det här blänket på... Det är så alltså? Ja, det här kan så du slå in i... Sitter här och skriker på sitt gäng. Okej, boys, då är det dags att käka. Ja. Fick noll respons på det, det ska jag fan ta. Ja men du fick respons, det är bara att det är lite lagg nu på vårt. Det är väldigt fördröjligt respons. What? Hur mycket får jag om jag skiter och åker till Eskilstuna och bara drar till piratgolfet imorgon? Slänger till den här kameran alltså.
Ja, jo, jo. Jag tänker att vi säger ingenting till Basse. Men jag kan köra. Du sitter fram. Ja. Jag kan inte Basse riktigt stoppa där. Och så fixar jag redan det. Ja, ja, ja. Och, alltså, under hela resan sitter jag och typ så här blinkar mot dig. Ja, ja, så ja, det är bara shit. Så vi vet liksom sen, att... Sen när vi är utanför, du bara öppnar dem och hoppar att jag kör snabbt som fan. Så bara, nej, nej. Det var inte Felix. Han är med fortfarande. Ja, ja. Han lockar med också. Ja, just det. Jag tar fram fortfarande. Det. Vi måste älska stunden som ingenting. Nej, det är dock att skulle ni ta med en docka ja. Och bara sätta den på scenen istället för mig, ingen skillnad. Skulle gå mycket bättre. Precis. Fan, känner mig som du vet den här Tim and Eric-sketchen med han som sitter och tittar på en annan snubbe när han sover. Och har så här teleskop typ. Ja. Okej. Okay. Känns som att jag gör det just nu. Ja, ja. Så alla ni som tittar nu, jag vill se betyg på min och Johans bäddning i kommentarerna. Jag hoppas att det var jag som vann istället. Det är jävligt bra att vi visar på kameran, vi bär sig. Mm. Det är bra på image, nu när vi har tjänat så jävligt mycket pengar. Mm. Alltså att vi liksom brukar mycket billigare boenden än vad vi behövt. Okej, det är lite jobbigt så. Det är det vi har gjort. Ja, precis. Vi hade kunnat bo på Grand nu. Ja, ja. Men du ska ha en halvbolag så står jag och bäddar. Ja, det är typ lätt vad jag gör, alltså. Ja. Den här vinkeln är bara pissdålig.